Hej och välkomna! Idag ska ni få följa mig in hit. Det här är nämligen här där Fiordilatte håller till, en av mina leverantörer som jag har till min webbshop. Och så ska vi träffa Amilcare som är liksom hjärnan, masterminden bakom det här, som tar in så sjukt mycket så här härliga italienska grejer direkt från Italien. De har faktiskt fått en leverans hit idag. Så vi ska träffa honom här inne, så ska vi gå igenom och ska han få berätta om alla så här roliga grejer. Det här blir lite som ett Sorunda besök. Det blir också lite så här, vad ska man säga, lite enklare eftersom att jag kommer filma det här själv. Andreas är svinupptagen med en massa tydligen viktigare grejer. Så att ja, det blir som på den gamla goda tiden helt enkelt. Men haka på in, ska ni se hur de har det här inne. Jag tänker så här. Kan inte du börja med att berätta vem du är? Hej, jag heter Amilcare. Och hur länge har du drivit det här? Jag har drivit i 7 år, Fiordilatte. Men kommer du från Italien? Jag kommer från Italien, Neapel, Napoli. Ja, bra där. Du vet, och de grejerna som vi ser här, jag har ju en del i min webbshop, men annars så har ni er butik på Kungsholmen, Radici. Där man kan liksom köpa de här sakerna. Och där har jag varit och filmat tidigare. Det var så vi kom i kontakt med varandra från början. Radici vill driva skiftet mot regenerativt jordbruk. Just det. Kan inte du berätta, vad innebär det? Regenerativt jordbruk? Innebär bättre mat och för oss. Bättre hälsa för soil, för jord. Och det är kretslopp och det är jättebättre näring. Det här är det är olika produkter du vet som vi har från och med bra produkter upp till topp, helt antverkade produkter. Vi pratar om exempel honung som är icke-pastoriserad, en gård som har hasselnötter som är IGP, Piemonte, Altalanga och ekologiska. Vad är det som händer här idag? Du har fått en leverans från Italien. Här är det Matteo som har precis fått varorna från Italien. Här är vår kapten. Ja, för ni har en lastbil som kommer upp liksom en gång i veckan. Ja, varje vecka får vi varorna från Italien. Ja. Färska varor från Italien. Och det händer så hela tiden som ni får se. Här kan du se. Just det, nu är vi inne i kylrummet. Här är vi i kylrummet. Här har vi Piselli. Kolla här. Åh jäsiken, kolla. Kolla vad fint. Kolla här. Just det, vad är det här för någonting? Zucchini tonda, rund zucchini. Lite tjottigare, sötare. Helt otroligt. Kolla där. Men du, hur är det med paprikan? För paprikapriserna i Sverige har ju varit hysteriska. Har det varit svårt att odla i Italien? Eller vad är Det är hela Europa som blir drabbad av detta. Det är inte bara Sverige. Ja. Och de här kommer från en gård som odlar hållbar. Så det är en annan typ av jordbruk som vi handlar från. Ja, häftigt. Och sen så här borta, det här tycker jag är så läckert va? Här har du... Vad har vi här för någonting? Här har vi burrata från Apulien. Och så burrata, då är det alltså mozzarella med grädde i. Det är exakt, det kommer från Apulien. Sen har vi massa ost och skär. Åh herregud. Buffel mozzarella som kommer från Campania-området. Sen en av dina ricotta. Buffel ricotta. Som är helt otroligt, det är en krämig ost. Du, jag är fräck, får jag göra så här? Bra. Titta på den här en gång. Den är så krämig. Vintertomater. Vad sa du? Det här är vintertomater, kolla. Marinda. Mm-hmm. Som växer i vinter i Sicilien. Siracusa, söder om Sicilien. Ja. De är syrligare. Lite tjottigare och surmogna såklart. Och här är en till grej, kolla, som du kommer att... Ah, zucchiniblommor. Zucchiniblommor. Ja, titta. Vad gör man i det italienska köket med de här helst? Man brukar fritera dem och fylla i med ricotta. Ah. Sen har vi också färska peperoncini, kolla. Lite kärleksbrev. Nej, men titta, till de som älskar peperoncini. Ja, titta. Chili. Jag tänker, ska vi gå ut och kolla längst här borta? Vi börjar bort, eller vi går bort och kollar i mjölet. Okay. Tackar. Alltså det är ju så jäkla häftigt.
Men här, här har vi också olika konserver, tomater. Vissa kallar oss för tomato whisperer, för att det är jättemycket tomater som vi har. Ja, men de här, marazzo, de här... Marazzo, ja. Det är en helt fantastisk familj, det är en word. Vi brukar säga det, vi brukar säga att de är hantverkare som har lite industrialiserat sig. Det är, ja, det som vi gillar om dem. Men vad är storyn? För i varje sån här burk, jag har ju de här små i webbshoppen. I varje sån burk så ligger det ett basilikablad. Ett basilikablad, precis som vi, våra familjer brukade göra. Ja. I back in the days, när jag var barn, då kom jag ihåg att familjerna brukade enas för att kunna köra egna tomater. Ja. Och då det var en pappa eller en mamma som i varje burk skulle la in en basilikablad. De har precis gjort samma typ av process, fast mindre burkar, inte de stora. Du, berätta om det här en gång, för det här är också en sak som vi har haft i webbshoppen. Det här italienska, vänta, men jag har en annan som är... Här är napoletanska vilda broccoli, eller friarielli. Just det. De växer vilda i runt Amalfi-kust, Corbara. Det är en by. Och den är helt otroliga, och ingredienserna är friarielli, napoletanska vilda broccoli, vatten, citron, salt. Punkt. Men du, jag brukar ju ha dem där och lägga på pizza. Vad använder man dem till i traditionellt? Man brukar använda dem på pizza, och i Neapel är det salsiccia och friarielli. Det finns inga friarielli utan salsiccia, ingen salsiccia utan friarielli. Det är... Det här är, vi kallar detta för, det här är la morte sua. Det är, man måste ha salsiccia med friarielli. Ja, vad roligt. Och just det, och här är de små burkarna. De ska ha med mig en massa utav, för de går som tåget verkligen. De har, kolla också här. Det är jätteviktigt, guys. Det, när man pratar om produkter, om kvalitet, då är det... Det handlar också om respekt och vilka så, ingredienser. Hela skalade San Marzano tomater. Punkt. Mm. Hashtag poesi. Vad menar jag? Att det finns ingen surhets, inga konserveringsmedel, ingen surhetsreglerande medel. Ja. Det här är tomater. Ja. Punkt. Och de där är jättegoda. Och jag gillar dem där, för jag tycker att de är lite liksom vad ska man säga, de har lite mer saftighet kanske än vissa andra. Syrlig, lite syrligare. Och en saftighet som du säger, och det som är jätteviktigt när man handlar San Marzano, det ska vara DOP, pomodoro, San Marzano, dell'agro, sarnese, nocerino, DOP, som det är ett specifikt område. Ja. Därifrån kommer de tomaterna som vi vill ha. Ja, men du, här har du ju, den här verkar spännande. Den, vad är det där för någonting? Det här är en gård som ligger i Sicilien, i Bronte. Ah, vid Etna. Där pistagenötterna kommer där ifrån. Där pistagenötterna kommer ifrån. Vad duktig du är. Och den här är en olivolja som kommer från... den här är ekologisk. Och gården heter Romano. Och den här är väldigt, väldigt uppskattad. Okej. Okay. Är den pepprig? Hur är den smakmässigt? Den är pepprig. Den är ganska stark. För att du vet, det kommer från sicilianska oliver som tar in... Mycket sol, och det är mycket bra jord också. Ja. Mycket bra jord. Den där kanske vi ska ta och köpa in och ta med till webbshoppen. Det är lite kul med den där förpackningen också. Där uppe har du till exempel ett av mina favoritpizzamjöl. Ja, det här är en pizzamjöl som... Vad taskigt att jag just... Här, kolla på. Här är det. Pizzamjöl. Ja, den där är riktigt bra. Det är smidigt med den där lite mindre förpackningen också. Det där ska jag också ha med mig ett gäng utav tillbaka. Den där har varit riktigt populär. Men du, om vi går ut och kollar på hyllorna här ute. Alltså, jag skulle kunna tillbringa en dag här. Här ligger också småsäckarna. Palvis. Men här har du ju så mycket... Vad är det där för någonting? Det där har jag inte sett tidigare.
kolla här, det här är en gård som kör organic, ekologiska funghi cardoncelli. De är helt otroliga, krispiga och goda och i olivolja. Vad har du den som någon från ett antipasti eller vad är liksom? Ja, det går jättebra på antipasti också, eller skära tunnare till en pizza också. Jättebra till en pizza. Sen här har du ju en favorit. Det här är ju någonting som jag har verkligen liksom förälskat mig. Den här är strimlade aubergine. Ja. Det här är en till favorit som kommer från napolitanska tradition. Man brukar odla aubergine, la dem under olja och man får använda dem hela vinter. Ja, så ett smart sätt att konservera dem på. Ett sätt att konservera. Jag vet inte om jag är tråkig, men jag brukar ju ta dem där, när jag har liksom gjort en pizza så brukar jag lägga på det där efteråt, tycker jag är jättegott. Men hur skulle du kunna använda dem mera? Som tillbehör till kött, ja. Till exempel. Ja. Du vet, för det är den kyllighet som man vill ha, den är rolig. Ja. Sen har vi också Armatore som är ett företag som jobbar som från Amalfi Coast, Cetara, som är en by som ligger i Amalfi Coast, ja. Som tillverkar den erkända colatura di alici, sardellers extract. Ja, så det här är den italienska fisksåsen. Den här är en italienska fisksås som kommer från sardellerna, ja. Helt... magisk. Den finns i en mindre flaska också. Ja. Så vi ska ta med oss några sådana och så ska vi lägga upp. Den kostar ganska mycket, men smakmässigt så är den helt otrolig. Och man använder bara några droppar. Ja, det är en jättesmak. Ja visst, det är liksom sån otrolig umami-förstärkare. Den ger så mycket smak. Bara du kan så mycket, Johan! Du är så duktig. En tid som du gillade också. Ja. Capris i olja som från Pantelleria, handplockade capris. Men du, jag har den där i salt. Hur skiljer det sig den åt, den som ligger i olivolja mot den som ligger i salt, tycker du? Den här är lite snällare såklart, för att det inte ligger i salt, nummer ett. Och nummer två, man får använda också oljan för att kunna komplettera något annat om man vill på en bruschetta eller någon annanstans. För olivoljan får smak av caprisen. Det är det som är grejen. Ah, vad läckert. En grej som jag vill visa dig. Ja. Vi går upp, det finns mycket mer där. Just det, du har ju en övervåning. Låt oss vandra uppåt. Wow, du, här fanns det lite mer. Yes, här har vi en fin pasta. En till fin pasta, en till hantverkare som industrialiserade sig. Som har lumaconi, kolla vilken fin form. Oh. Och en av de högsta hållbarhets policy har de som finns i hela Italien. De är helt otroliga när det gäller deras hållbarhetspolicy. Zero pesticide, kretslopp, alla deras el kommer från förnybara resurser. Det är jättebra pasta, samtidigt också bra. Jag tänker så att jag lägger lite i beskrivningen här under, lite beskrivningar av vad regenerativt jordbruk innebär för någonting. För jag kan tänka mig att det är folk som är lite mer intresserade av att veta vad det är. Tack, för att det som är hela men du, alltså, planetens... Här, kolla, här har du ju, den här är ju, säg att det här är vad jag tror att det är. Ja, det här ska vi köpa med oss mer utav. Den här går också som smör. Det här är ju då alltså hasselnötter med choklad. Och då är det Piemonte hasselnötter. Så det här är liksom Nutella som det ska vara. Vi brukar säga Nutella fast Ferrari. Ja, den är så god. Den är nog så vansinnigt god. Men du, vad är det här? Här har du något spännande. Här har vi någonting fint, kolla. Vad är det här? Det här är, kolla. Marmelata, aspetta. Marmelata di limoni di Amalfi. Är det citronmarmelad från... Man ser ingenting, man bara ser marmelata, limoni, Amalfi, punkt. Du får bara flyga någon annanstans med din fantasi. Alltså, gud, jag är hungrig. Det här är inte alls bra. Jag köpte ju med de här persikohalvorna från samma producent. Och de är ju också... Ja, just det är de här som står här. De här ska man ju inte missa. De är ju också helt magnifika. Det är liksom persikohalvor, solmogna från Italien som är, ja, gorgeous. Kolla på de här. Titta.
De här är ju... Ja, de här älskar jag. Men och, du, och vad är det här för någonting? Så det här är... de här är gula tomater från Ercolano. Och ligger nära Pompeji. Gula Ercolano tomater. Wow. Naturella, helt magi. Sen vill jag presentera dig någonting som jag tycker det är mycket viktigt när det gäller också biologiska mångfalden, för att regenerativ jordbruk handlar mycket också om att bevara biologiska mångfalden. Marmelad på aprikot Pellicilla Vesuvio, som är en typ av aprikos som växer bara runt Vesuvio-området. Som är lite svårare att plocka, såklart. Som man ska ta hand om, för det är en kultivar som annars skulle försvinna. De är sötare, mindre och helt otroliga. Jag älskar dem. Ja, vi köper med oss några lådor den där också. Det är ju gjutet förstås. Men alltså, det här är ju smått otroligt. Här skulle vi kunna gå runt i timmar. Och jag tänker också så här. Ja, just det. Här är de här. Här är de här små. Här är den... Ja. Och de här finns upp, kommer att finnas uppe i webbshoppen. För de är... Just det. Och de där köpte jag med mig förut också. Nej, det gjorde jag inte. Sarteller, farsi, olivolja. Just det. De har vi också... De har jag några stycken utav. Vi ska köpa med oss fler. Och de kommer också komma upp i webbshoppen. Bravo! Du, grazie. Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi packa ihop massa grejer som jag ska ha med mig. Wow! Ja. Grande! Ja, eller hur va? Ja. Men alltså, jag tänker så här. Om folk har några frågor om vad ni har för någonting, de vill se mera, då får vi, kommer vi tillbaka och så kan vi gräva ner oss i lite mera grejer. Du kan berätta lite närmare. Så skriv jättegärna liksom, om ni har några frågor, funderingar kring vad ni har sett här idag. Och gå in och kolla det som jag har i webbshoppen. Men är ni i Stockholm, Radici-butiken finns på Kungsholmen. Och utbudet där är ju helt otroligt. Alltså jag har varit ju så förälskad när jag kom in där inne. Det är farligt för plånboken, man köper med sig så himla mycket gott. Men, välkomna, välkomna. Ja, tack så jättemycket, det var jätteschysst att vi kunde komma hit. Ja, nu ska vi hämta en vagn och plocka på oss grejer. Ja. Och som sagt, tyckte ni det här var kul så... Ja, nu hittar han ännu mer saker borta. Tycker ni det här var kul så skriv jättegärna vad ni vill se mer utav härifrån. Jag åker ofta hit för att fylla på mitt lager och det är ju bara så himla roligt att filma här. Och tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att trycka på like och om ni inte redan prenumererar så gör det. För jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det gott! Hej!